Hallå! Nu ska vi ta och göra ett exempel med funktioner. Den här gången ska vi ha en funktion som tar in parametrar, två stycken, och gör sin grej och returnerar ett svar. Det där svaret skriver vi sen ut i main-funktionen. Så tanken är att vi har en main-funktion där vi anropar en funktion och det vi ska göra är att beräkna arean på en kvadrat. Så funktionen ska som indata ta höjd och bredd på kvadraten. Räkna ut arean och returnera svaret. Och minfunktionen ska skriva ut svaret helt enkelt. Det där blir kul så vi tutar igång. Vi kan börja med att skriva ut texten konsol. .WriteLine eh, beräknar en kvadrats area. Det är det som ska hända. Så, jag vill ha mig en funktion som är ansvarig för det där. Låt oss kalla den för Calculate eh, Square Area. Calculate Square Area får höjd och bredd, låt oss säga 4,5. Och andra argumentet är att den får en höjd som är 13,5067. Så, jag ska då räkna ut vad det där är. Men svaret ifrån den där ska vi spara undan helt enkelt. Så där ska det se ut. Double Answer är lika med Calculate Square Area och sen så skriver den ut svaret. Och Svaret som den skriver ut, vi kan väl ta och fortsätta på den där funktionen som vi ändå håller på med här. Det vi vill skriva ut i slutändan är kvadraten har arean och hur mycket arjan nu blir. Ja, hur mycket blir arean? Ja, eh, vi, har ju, eller vi kommer att få en funktion som räknar ut detta answer. answer. Vi kan väl formatera det eftersom jag känner på med att det kan bli en del, eh, en del eh, decimaler där. Så vi tar väl och skriver ut sådär. Okej, okay. här har vi main funktionen. Eh, beräknar en area. Och sen så gör vi det på något sätt. Har vi någon funktion som heter Calculate Square Area. Den gör i alla fall det där och skickar tillbaka ett svar. Och så skriver vi ut det där svaret. Eh. Än så länge så gör vi programmet och tänker kanske inte så mycket på exakt hur det där kommer att gå till. Vi kör en teknik som heter Top Down. Alltså att vi börjar uppifrån och sen löser vi problem allt eftersom de kommer nedåt. Så jag vill ha en funktion. Eh, en Static. Den ska heta Calculate Square Area. Och det den får som indata, om vi tar och hoppar lite upp, den får ju två stycken tal. Vi kan väl säga att den får två stycken dubbel som är height och en ny double som är width. Okej. Okay. Hur funkar detta då? Jo... Ni vet att sedan tidigare så har vi gjort funktioner genom att skriva Static Void. Void är en datatyp som betyder ingenting. Eh, när den här har gjort sin grej och returnerar ett svar. Så det vi ska ha här är datatypen på det svaret. Jag vet att datatypen kommer att vara en Double så Eh, därför blir det Static Double Calculate Square Area. Vi kommer till det där om en liten stund om varför det blir så där. Jag vill göra mig en Double Area för det är den jag ska räkna ut. Arean på den där blir eh, ganska enkel att räkna ut. Det är väl eh, Height gånger Width på det där sättet. Jag har nu räknat ut arean och den där arean vill jag returnera. Returnera betyder helt enkelt att vi lämnar ifrån oss ett svar och svaret som vi lämnar ifrån oss är en Double Area. Så vi tar och provkör om det funkar och sen tar jag och förklarar varför det funkar. Så. Inga inmatningar så det här går undan. Beräknar en kvadrats area skrivs ut i main-funktionen. Kvadraten har arean 61,515 skrivs också ut i main-funktionen. Okej, vad är det som händer i programmet? Vi tar och kikar på det där. Jag letar först och främst efter min main-funktion därför att det är där programmet tar sin början. Vad gör vi? Skriver ut en text, beräknar en kvadrats och sedan så säger vi double answer är lika med calculate square area 4,5 13,67. Okej, okay, vad är det som händer här då? Vi har uppenbarligen ett funktionsanrop här. Vi har en siffra där. Och en siffra där. Vi har en variabel där. Och vi har en datatyp där. Okej, vad är det som händer nu? Nu håller vi tungan i rätt mun och tänker efter det här. Först och främst ser vi att det finns en funktion med ett visst namn. Det där matchas mot den där. Så den funktionen är den funktion som vi kommer att köra. Funktionen har två stycken inparametrar, 4,5 och 13,67. Den här funktionen tar mycket riktigt också två stycken inparametrar. Här har vi parameter nummer 1 och där har vi parameter nummer 2. Den första kopieras ner till height. Den andra kopieras ner till width. Okej, nu har vi gjort det mesta av de där. Vi hoppar in i funktionen eftersom namnet stämmer och antalet inargument stämmer. Vi sätter igång och deklarerar en variabel area, räknar ut en area och sedan så kommer vi till den där sista raden. Nu tittar vi efter det här. Area som vi har där. Skapas där med datatypen Double. Så nu vet vi att det som ska returneras här nere är av datatypen Double. Eftersom det står return, en double, så ska returvärdet på funktionen vara just en double. Den här area som vi har räknat ut med möda, den skickar vi tillbaka upp dit. Så vårt area som vi har räknat ut genom att ta bred Den där siffran, för det är ju trots allt en siffra, kopierar vi upp till variabeln Answer. Så nu innehåller Answer helt enkelt vad det där gånger det där blev. Vi kan nu skriva ut att kvadraten har area. I arian och sen den där answer som vi har fått till oss. Mycket rött men på det sättet i alla fall så är gången på att eh, ta in parametrar ifrån en, eh, en funktion och den här funktionen i det här fallet returnerar ett svar, det står ju double answer lika med så eftersom det står Answer är lika med så vet vi att den här funktionen med det där namnet som sista rad borde ha en return med sig. Observera att return är det som står sist och det är så det ska vara. Den här funktionen har inparametrar och ett returvärde och min plan var att göra ett exempel som just tog upp inparametrar och returvärde. Jag känner att det är check på den punkten. Här på dig!